opererat henne och avlägsnat en kula i huvudet. Kommer hon klara sig? Hon är stabil just nu. Jag tänker skriva storyn om Lisbeth. Jag tänker publicera den i nästa nummer av Millennium. Jag tänker be dig om en sak. Skulle Lisbeth Salander vara oskyldig med det? Allt finns dokumenterat här. Björks utredning stals vid 2 olika ställen samma dag. Det är ingen tillfällighet. Nu försöker man sopa igen spåren. Det är allvar. Du kan nog räkna med till lägenheten buggad nu, Mikael. Hur går vi vidare då? Jag har en gammal vän som jag skulle kunna fråga. Torsten Edklint, författningsskyddet. Vi skulle kunna anlita Mikael Blomqvist som en extern konsult. De ansvariga kommer att straffas. Jag ska fan dö för det här. Jag kommer att krossa er. Kommer inte att göra någonting alls. Vår uppgift är att fatta de beslut som ingen annan vågar ta. Men jag tror Clinton är kapabel till vad fan som helst. Björk är död, Salashenko är död och innan Gullberg dog försökte han ta sig in till Lisbeth. Tror inte du att det hänger ihop? Och Micke tror att de kommer att försöka tvångsplacera dig på psyket igen. Så du kommer att behöva en försvarare. Jag måste få träffa henne för att göra en utvärdering av hennes tillstånd inför rättegången. Peter Teleborian var här och ville träffa dig. Jag kan inte hänvisa till ditt medicinska tillstånd så länge till. Väckte jag dig? Det är min medicinska bedömning som gäller här, oavsett åklagarbeslut. Vi försöker bara göra vårt jobb. Min erfarenhet är att man kan resonera om saker. Och vad är det du menar att vi ska resonera om? Den där dörren ska hållas stängd. Vad fan? Ja, jag blev faktiskt insläppt. Och du var ju inte här när vi kom. Jag försvinner härifrån nu, tack. Det här hade faktiskt åklagarbeslut. Lisbeth? Lisbeth? Se på mig. Vad gjorde han? Det var vakten. Det kommer inte att hända igen, det lovar jag. Jag lovar det. Glöm inte bort att ta hand om hans bil. Inget problem. Vi väntar kvar på plats nu i en timme. Vi tänkte han kanske hade missuppfattat tiden, men han dök aldrig upp. Det var ju lite märkligt. Har vi tur så kontaktar han dig igen och då måste du omedelbart höra av dig. Självklart. Vems tur är det idag då? Det är Malins tur, va? Okej. Hej, hur går det? Hej. Är det okej med sushi? Nej, inte sushi, inte fisk. Kyckling teriyaki för min del i så fall.
Ska jag hämta lunch till dig, Micke? Nej, jag har inte tid. Okej. Erika, 8 bitar. Jag byta batteri med dig, mitt alla nu. Ja, hur som helst så hittade jag en bild Micke. på honom i arkivet. Den är klockren, det smäller som en fågel. Det är någon anonym. Jag tror att det är samma som förra gången. Har fått många såna här? Fick jag det förra veckan också. Men varför har du inte sagt något för? Jag tog det inte på allvar. Jag ska se om jag hinner imorgon. Ja. Vi håller det här mellan oss, så pratar vi mer om det senare idag. Okej, får jag ta den här? Ta den. Vill du ha 8 bitar? Jag är inte så hungrig idag faktiskt. Hoppa det. Jag låg fastspänd vid sängen med läderremmar. Det var mörkt i mitt rum. Peter Telleborgen stod intill sängen och såg på mig. Han luktade rakvatten. Jag hatade lukten av honom. Han frågade om han fick göra mig glad på min födelsedag. Jag hatade hans röst. Jag hatade hans händer. Det var den natten jag fyllde 13 år. Till borgarens utlåtande. Ett utkast. Det behöver bearbetas, men det ser bra ut. Vi har fått ett oväntat problem. Wadensjö är tydligen försvunnen. Försvunnen? Ja, hans fru gjorde en polisanmälan i Bromma igår. Sist hon såg honom var i fredags morse. Finns det någon risk för att han hoppat av? Och sitter och berättar allt någonstans? Vad det jävla... Skulle Bertil göra det? Nej, Bertil har alltid varit lojal. Ja, jag tycker det känns jävligt obehagligt. Vad är det, Play? Hallå, vi har ett problem. Jag har gått igenom Telleborgens hela hårddisk och hans mailbox, men det finns ingenting där. Ingenting? Ingenting som rör dig eller rättegången. Det enda som skulle kunna vara något är 2 korta mejl från någon Jonas på Hotmail. PSU1 klart nästa vecka. Det är från den 20 september i år. Och det andra är lika kort. PSU2 klart imorgon. PSU. Psykiatriskt utlåtande. Eller? Ja, skulle kunna vara det. Inga filer. Nej. Har han skickat något så har han inte gjort det från sin jobbdator. Förmodligen så har han en bärbar med mobilt bredband. Kan bli svårt att komma åt. Men inte omöjligt. Vid rätt tillfälle är allting möjligt. Jag håller koll på hans mailbox. Gör det, bra. Okej. Men du, ring inte något mer. SMS eller mejla. Okej, hej. Rättegången är fastställd till onsdagen 13 och till dess måste tidningen vara klar. Och vi måste lämna till tryck veckan innan, senast. Jag begriper inte hur det ska gå till. Ja, vi får hjälpas åt. Du och Malin skriver om bakgrunden på Telleborgen och lite om historik om Sankt Stefan. Så jag vill ha runt 30 sidor. Är det okej? Ja, det är väl okej. Bra. Ja. Så var det en annan sak också. Jag har fått 2 anonyma hotmejl den här senaste veckan, så vi tänkte bara att ni också skulle känna till det. Hotmail? Fy fan. Vad är det för jäkla idiot som har skickat det här? Har vi polisanmält det här? Nej. Nej. Jag vill inte ha polisen. Inte. Men det här är ju ett allvarligt hot mot Erika ju. Ja, men för fan, vi tar väl på lika stort allvar som du. Jag vill inte ha polisen här, på redaktionen. Så du menar att vi ska skita i det här Men för bara? fan, Christer, det är ju inte det jag säger. Jag tänker lösa det här på mitt sätt. På ditt sätt? Vad är ditt sätt då? Ja, men fan, du vet väl lika väl som jag att polisen skiter i sånt där. De gör inte ett skit. Men snälla, sluta! Herregud! Får jag inga fler så ingen skada skedd. Eller hur? Nu tycker jag vi lämnar det här. 30 sidor. Vill du vara en kopp kaffe? Ja, visst.
Ursäkta mig, jag måste skynda mig tyvärr. Tack så mycket. Hej. Det är jag. Varför ringer du? Teleborian möter den där Jonas 4 vid ringen på Centralen. Och vad är klockan? Snart 12:30. Hej, ska vi ta lite blodprover på dig? Jag ska bara gå på toa. Ja, Christer? Jag är mitt i trappan. Ja, just det. Jag ser det nu. Jag är precis nedanför. Jag ser Teleborian vid ringen. Christer, gå fram. Jag stannar här. Okej. Ja. Ja, du borde se honom snart. Svart lock. Oh, jag ser honom nu. Han står där och väntar. Ta det lugnt. Bara ha koll på honom. Inte för nära nu. Nej, det är lugnt. Jag har koll. Det kommer någon nu. Det måste vara den där Jonas. Grå jacka, medelålders. Känner inte igen honom. Vänta, nu går de. Vad ska jag göra? Ska jag hänga på? Häng på, häng på! De går rakt igenom. Ut mot Vasagatan. Häng på! Var är Monica? Det är Mikael. Teleborian har ett möte med en person som jag tror kan jobba för sektionen. Va? Nu? Ja, Okej. Var då någonstans? de är på Vasagatan. Kommer du? Okej. Ja, jag kommer. Micke, de går nu. Häng på Teleborian. Och vi följer efter varandra. Ja, jag hänger på. Det är Monica här, i 05:30. Jag behöver en slagning på en bil. Det är uppfattat. Teleborian går från ett möte med Jonas Sandberg från sektionen till ett möte på polishuset. Med vem? Då ska vi se. Här har vi Jonas Sandberg. Han kom till SÄK 1998 till kontraspionaget. 2001 så omplacerades han i en hemlig befattning utomlands. Enligt våra egna papper så ska han vara på ambassaden i Madrid, men där har man aldrig hört talas om honom. Som Göran Mårtensson. Officiellt överflyttad till en plats där han inte befinner sig. En manöver som bara kan gå via kanslichef Albert Schenke. Här har vi fastigheten på sektionen. Det är bostadsrätter, 6 våningar, 23 lägenheter. Jag har gjort en slagning på samtliga hyresgäster, men det är ingen av dem som sticker ut. Utom här, lägenheten högst upp. 11 rum och kök, ägs av ett företag som heter Bellona. Ägarna bor utomlands. Jaha, kan man få upp en kamera? Ja visst, har vi tillstånd? Ja, det ordnar jag. Om du ser till att fixa fram en tekanna. Ja, eller nej förresten, jag tar en hemifrån. Hej. Hej. Står jag? Ja, Jag kommer tillbaka. jag är strax klar.
Jag ville bara förvarna att polisen kommer imorgon. Okej. Jag skulle förmodligen kunna dra ut på flytten ytterligare några dagar, men mina kollegor skulle undra. Gör inte det. Säkert. Ja. Du verkar inte särskilt oroad. Nej. Jag har en present till dig. Varför det? Du har varit en av mina mest underhållande patienter på länge. Om du får tråkigt på häktet, så senaste skriket inom DNA-forskning. Din mobil. I chokladasken. Teleborian kommer att skriva ett expertutlåtande. Och där kommer han att komma fram till att du är i behov av sluten psykiatrisk vård. Åklagaren kräver det, så det är inget konstigt med det. Men det gör att vi måste anlita en egen expert som kommer med ett eget utlåtande om dig. Men Lisbeth, det är för ditt eget bästa. Jag pratar inte med någon psykdoktor. Jag har redan sagt det. Hoppas de passar. Men enda som förlorar på den här inställningen, det är du själv. Men Lisbeth. Den mordmisstänkta Lisbeth Salander förflyttades idag med poliseskort från Sahlgrenska sjukhuset i Göteborg till Kronobergshäktet i Stockholm. Enligt åklagare Rickard Ekström är rättegången i Stockholms tingsrätt planerad till den 6 november. Som tidigare rapporterats står Lisbeth Salander åtalad misstänkt för mordförsök på sin far Alexander Salachenko som senare brutalt mördades på Sahlgrenska sjukhuset. Enligt polisens presstalesman kommer det att råda förhöjd säkerhet i samband med rättegången eftersom det förekommit hot under polisens utredning. Här har vi Georg Nyström. Kommissarie, har jobbat på RSP6 sedan 1983. Sen 1996 så är han utredare med eget ansvar. Han gör interna kontroller av ärenden som SÄK avslutat. Här har vi Jonas Sandberg igen. Vem är det där? Det var någon granne tror jag, Carl Birgersson, 3:e våningen. Honom känner jag, Hallberg. Ja, Otto Hallberg. Just det. Han jobbade på terroristroten för 15 år sedan ungefär. Han sa upp sig 91. Egen firma. Och gissa vem han åt lunch med idag? Wow, ser man på?
Kanslichef Albert Schenke och budgetchef Atterbom. Det är så de får sina pengar. Ja, det får ju för en del att falla på plats. Jag vill ha span på samtliga de här personerna dygnet runt. Ja, då behöver vi definitivt mer folk. Ja, jag har funderat på Jan Buglanska och hans grupp. Vad tror du? Absolut pålitlig. Eller har han fullt upp med Niederman? Nej, jag tror inte det. Han verkar ha tagit sig ut ur landet. Mhm. Ja, du ska till förhör. Ja, då möts vi då äntligen. Ekström, åklagare. Vi kan väl betrakta det här inledande lilla mötet mer som ett samtal än som ett förhör. Det är ett sätt att bringa lite ordning i den här minst sagt komplicerade historien. Jag utgår från att du inte har något emot det. Anklagelserna mot dig är ytterst allvarliga. Men som åklagare så har jag att ta hänsyn till allt som kan betraktas som förmildrande omständigheter. Och det är viktigt att du är medveten om det för din egen skull. Det här är en enkel fråga. Du behöver bara svara ja eller nej. När du åkte ner till Gosseberga för att träffa lilla pappsen, hade du redan då planer på att döda honom? Ja, då får jag väl be advokaterna en gång till då, att försöka få Salander att svara på några frågor. Och då får jag upprepa en gång till att det är min klient själv som bestämmer om hon vill svara på några frågor eller inte. Jag skulle nog vilja be advokaten att ta ett allvarligt samtal med fröken Salander. Och det säger jag för hennes egen skull. Ja. Jag blev förvånad över att hon var så liten och späd. Hon var ju som en liten flicka bara. Janini, hur är det med Lisbeth Salander? En kommentar? Vad säger du om, Hon då efter omständigheterna? Vad säger du om anklagelserna? Jag har inga kommentarer till henne just nu. Men du ska ju ändå försvara henne. Du måste ju tycka någonting, säga någonting. Här har du Lisbeths självbiografi. När hon skriver den? Vad spelar det någon roll? Ja, hon bedöms kunna delta i förhör så att rent fysiskt så är hon väl hyggligt återställd. Ja. Men inte psykiskt då, eller? Ja, men det är väl allmänt känt att Lisbeth Salander under flera år har vårdats på mentalsjukhus. Vilket sjukhus var det? Så du menar alltså att Lisbeth Salander fortfarande är psykiskt sjuk? Det är inte en diagnos som jag kan ställa naturligtvis, men jag har begärt psykiatrisk undersökning för att få svar på den frågan. Vilken läkare kommer göra Det kommer att bli Dr. Peter Teleborian, chefpsykiatriker på Sankt Stefans sjukhus i Uppsala. Peter Teleborian. Vilken överraskning. Vården av Lisbeth Salander. Finns det risk för att rättegången skjuts upp? Nej, det tror vi inte. Polisutredningen fortskrider som planerat och rättegången genomförs i början av november om inget oförutsett inträffar. Christer? Är det från samma avsändare? Ja. Det kommer att bli värre nu för er alla. Vadå? Är det vi då, eller? Vad har Micke gjort för att spåra avsändaren? Jag vet bara att han har ringt någon. Ja, det har inte hjälpt. Det är inte bara dig som det gäller. Det får för fan ingen att anmäla det här. Vi kan inte sitta som någon jävla idioter och bara vänta på att det smäller här. Jag vill prata med Mikael först. Ja, då ringer jag. Nej, det gör du inte. Jag är ansvarig utgivare och det är jag som har fått mejlen. Jag tänker inte gå bakom ryggen på Mikael. Vi måste hålla ihop. Och vara eniga, särskilt nu. Jag ringer Mikael.
Hej, Lisbeth. Du ska veta att jag är ledsen över att du har hamnat i den här situationen. Jag ska verkligen försöka hjälpa dig på alla sätt jag kan. Min förhoppning är att vi ska kunna arbeta tillsammans, du och jag. Jag tyckte vi lärde känna varandra ganska bra, du och jag. Under den där tiden. Du var en envis och ovanligt svårbehandlad 12-åring. Du bet mig i fingret en gång. Kommer du ihåg det? Du förstod aldrig att beröring kan vara en del av behandlingen som skapar närhet och förtroende. Det gäller särskilt barn. Inser du att jag är den person som har störst möjligheter att hjälpa dig? Gör du det? Hej, är du kvar? Jag försökte ringa din mobil flera gånger. Varför svarar du inte? Jag satt och skrev så jag stängt av. Varför lämnar ingen meddelande för? Samma avsändare. Christer försökte ringa polisen idag. Men jag hindrar honom. Vi måste lösa det här nu, Mikael. Du och jag driver den här tidningen. Men vi har ju ansvar för de som vi har anställda. Det gäller ju inte bara dig och mig längre. Jag har varit i kontakt med en av Lisbeths hackerkompisar, Plague. Ja, så då behövs det ingen polisanmälan. Alltså, om det är någon som kan hitta den där avsändaren så är det han. Men det kommer ta lite tid. Det går snabbare än bättre än polisen. Och har vi kommit så långt? Pratar vi dagar? Eller veckor? Eller? Alltså, ärligt talat, jag vet inte. Fru Giannini, jag anser att din klient borde slippa den här rättegången. Den här så kallade självbiografin innehåller ogrundade och vettlösa anklagelser mot en rad personer. Inte minst mot Peter Teleborian och mot advokat Bjurman. Jag känner till innehållet. Men måste du då inte hålla med om att det som står här styrker att Lisbeth Salander är i behov av vård? Nej. Eftersom det finns ett alternativ. Vadå? Att det som står där är sant. Och att rätten väljer att tro på det. Om vi utgår ifrån att Millennium har något att publicera, vad kan de ha? Värsta tänkbara scenario. Att de har en kopia av Björks utredning. Men de kan inte veta något om vår verksamhet. Men han har hög trovärdighet. Det har tidningen också. Man kanske kan sänka den trovärdigheten på något sätt. Hur som helst. Vi måste se till att få ett slut på det här en gång för alla. Hon ringde vår jour 2:15 i natt. Hon hade låst in sig i ett rum på övervåningen. Vi var där 20 minuter senare. Har ni något spår? Det tog polisen hand om. Vi installerar alarm i huset just nu. Erika berättade också om hotmailen.
Det antagligen så hänger samman med det som hände i natt. Ja, jag har en kontakt som försöker spåra dem. För jag vill inte blanda in polisen. Det är dags att göra det nu. Det här handlar om fysiska hot, både mot dig och Erika. Mot mig? Ja, mot dig också. Ditt tysta larm i lägenheten gick på i natt. Han var inne i 17 minuter. När vi sökte igenom lägenheten så hittade vi 180 gram kokain gömt i en av dina högtalare och 120 000 kronor kontanter i din garderob. Men vad fan? De försöker komma åt dig, Micke. När de inte kan komma åt tidningen. Ligger det kvar? Pengarna ligger kvar. Det andra är utbytt. Nej, jag måste ringa Erika. Jag tror att hon sover. Erika? Nej, det är jag. Hej. Ja, jag vet vad som har hänt och det är för jävligt. Jag vill att vi ses nu. Kan jag komma hem till dig? Nej, du ska inte komma hit. Men jag vill att vi pratar igenom det här sen. Jag vill ses nu. Jag måste försöka sova ett par timmar, men... Klockan 3. Samir Skryta. Kommer du? Eller kommer du inte? Klockan 3 och jag kommer. Bra. Hej. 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 Vet du vad Erika håller med? Nej. Hon svarar inte hemma, hon svarar inte på mobilen. Det sista går till tryckeriet nu i eftermiddag. Hon bör se det. Ja, men jag ska få tag på henne. Bra. Förresten, du har besök där uppe. Micke, förstår du vad jag säger? Peter Teleborian har skrivit ett rakt igenom professionellt utlåtande som inte jag har en chans att bemöta. Rätten kommer ju att ta det där. Men det vet vi inte. Jo. Läs och inser att jag har rätt. Ja, det här har ju sammanställt i samarbete med sektionen. Och kan vi bevisa det? Ja, och hur fan skulle det gå till då? Nej. Jag får försöka skjuta fram rättegången och sen ska jag tvinga Lisbeth till en egen utredning. Nej, det kommer hon aldrig gå med på. Nej. Och jag funderar allvarligt på att avsäga mig uppdraget. Samir Skryta. Jag känner till den. Klockan 3 i eftermiddag. Ja, men då drar jag iväg de här sidorna till tryckeriet. Ja. Har vi inte hört någonting från Erika? Jo, jag pratade med henne förut. Hon mådde dåligt i natt, så hon ville sova idag, så hon hälsade. Hur mår hon nu då? Vad bättre? Jävlar, jag måste sticka. Har de fått flera hotmejl? Jag har verkligen gjort ett kanonjobb med numret, allihop. Ska du med och ta en bärs sen? När jag har möte på Samir, så vi får se. Ja, det finns alltså en osäkerhet kring hur flera av de här personerna är knutna till sektionens verksamhet. Dessutom kan det finnas fler som vi ännu inte känner till. Men nyckelpersonen har vi identifierat och de kommer att gripa i en samordnad aktion som... Ja, information om det får ni senare. Nu är klockan 2:10. Vi tar paus nu och samlas här igen om en timme. Har det hänt något nytt under dagen? Clinton har varit på dialys och de övriga kommer och har gått. Jonas Sandberg är väl den enda som har varit social. Klockan 10:30 så var han och träffade 2 personer på en pizzeria i Bredäng. Jaha, vilka träffade han då? Det är nya ansikten för mig. Lite Balkanstuk. Men det är ju bröderna Nikolic. Ja, Tommy och Miro Nikolic. De kom från Serbien men har bott i Huddinge. Jävligt otäcka typer. De var shooters under inbördeskriget. Men Miro, han är lyst för misshandel för ett år sedan. Men de bor ju mest i Serbien så...
Tjena Samir. Förlåt, jag är sen. Hur mår du? Vad tror du? Varför ringde du inte natt? Vad skulle du kunna göra? Jag ringde Milton Security för jag behövde hjälp. Vi backar nu, Micke. Samir skulle ta på Sören. Koppla mig snabbt, tack. Jag har stoppat tidningen. Jag har ringt tryckeriet. Har du ringt tryckeriet? Det gäller Malin och Christer också. Deras säkerhet. Har du ringt tryckeriet? Jag vill inte ha det på mitt ansvar. Det är för farligt. Fan, helvete. Micke, du har telefon? Nej, inte nu. Men det gör visst riktigt. Förlåt! De skjuter! Hur är det? Är det okej? Här, om du vill torka av dig lite. Hur är det? Ta ut Blomqvist och bär i fotsoffan. Ut med dem, jag förklarar sen. Går ut genom köket. Köket! De båda poliserna som var lediga och kom till restaurangen för att äta kände igen de två bröderna, varav den ene var efterlyst för misshandel. Skottlossning utbröt när de skulle gripas, men ingen människa skadades. De två bröderna är nu misstänkta för mordförsök. Satan! Det var en dålig idé från början. Det var inget fel på idén. Felet var att jag inte visste att en av dem var lyst. Det får jag ta på mig. Och vad kommer bröderna Nikolic att säga nu? Ja, jag tror inte de kommer att berätta att de var där för att utföra ett beställningsmord. Så jävla dumma är de inte. Jag pratar med Christer och Malin. De kan ju inte vara på redaktionen efter det här. Jag tänker på Dag och Mia. Vi kunde också ha dött idag, Mikael. Båda två. Det finns ingen jobb som är värt att dö för. Vi vet inte om de bara tänkte döda dig, Mikael, eller om Erika också skulle dö. Men tanken måste ju ha varit att polisen efteråt skulle ha hittat narkotikan och pengarna i din lägenhet och kopplat ihop det med någon jugoslavisk knarkuppgörelse. De andra på redaktionen. Nej, vi har bestämt att stänga redaktionen några dagar tills rättegången är över. Ja, vi skjuter på utgivningen av tidningen också. Jaså? Ja. Så föreslår jag personskydd både för dig och Erika. Nej, jag vill inte ha någon som hänger efter mig.
vi får se hur det går nu då. Har du haft någon kontakt med henne? Ja. Mikael, vad är det som händer? Kommer jag i första hand att yrka på psykiatrisk vård för Lisbeth Salander och i andra hand ett kännbart fängelsestraff. Brukar det inte vara tvärtom normalt? Jo, men i det här fallet så känns ju det psykiatriska utlåtandet så otvetydigt så att jag känner inte att jag har något alternativ. Okej, tack så mycket. Ja, rättegången mot Lisbeth Salander inleds alltså här i Stockholms tingsrätt idag klockan 13 om en dryg timme. Den beräknas pågå i 3 dagar och intresset från både media och allmänhet är stort som ni kan se. Både polis och åklagare har under förundersökningens gång lämnat information till media medan försvaret har vägrat. Herregud. Är det dags? Usch, jag har inte sovit en timme i natt. Det kommer gå bra. Ja, visst. Det kommer gå bra. Så. Tack. Vi ses sen. Hej. Lite till. Vänta, jag... Och jag kan ju bara beklaga att Lisbeth Salander inte har yttrat ett enda ord under de 7 förhör som har hållits med henne. Den omständigheten försvagar emellertid inte någon av åtalspunkterna. Tack. Då lämnar jag ordet till advokaten. Tack. Från försvarets sida avvisar vi samtliga åtalspunkter. Vi kommer att visa att åklagarens påståenden är felaktiga och att min klient har utsatts för grova rättsliga övergrepp. Jag kommer att begära att min klient förklaras oskyldig, att hennes förvaltarskap upphävs och att hon omedelbart försätts på fri fot. Tack. Har åklagaren något att tillägga? Ja, av flera skäl så vill jag begära att förhandlingarna förs bakom lyckta dörrar. Det handlar ju dels om en utsatt människas psykiska tillstånd och välbefinnande och dels om material som fortfarande är sekretessbelagt och i vissa delar kan komma att beröra rikets säkerhet. Ja, då ska vi börja med att försöka bringa lite klarhet i hur det kom sig att du åkte till Gosseberga för att försöka döda din far, Alexander Salasjenko, också känd som Karl-Axel Bodin.
Ska vi uppfatta din tystnad som att du fortfarande inte vill svara på frågor? Jag svarar gärna på frågor. Jaha, ja då kanske du kan svara på frågan. Jag har inte uppfattat någon fråga. Jag frågade om du åkte till Gosseberga i akt och mening att döda din far. Du sa att du ville försöka bringa klarhet i hur det kom sig att jag åkte till Gosseberga för att försöka döda min far, Alexander Salasjenko. Det var ingen fråga, det var ett generellt påstående där du föregrep mitt svar. Märk inte ord, svara på frågan. Nej, Nej, vadå? är svaret på frågan. Du slog en yxa i huvudet på din far, är det riktigt? Ja. Han blev allvarligt skadad och jag hävdar att detta är försök till mord. Vilken är din uppfattning? Det där var 2 påståenden. Vilket av dem vill att jag ska ha en uppfattning om? Om det faktum att du slog en yxa i huvudet på din far var försök till mord. Det var inte försök till mord. Det var självförsvar. Du, säg till om du behöver något. Kan du fixa cigaretten? Glöm det. Hej. Hej. Hur känns det med bevakningen? Jo, det är väl bra. I alla fall så länge de håller sig utomhus. Erika. Jag kunde inte göra det. Du är en egoist. Och idiot. Jag kommer stanna hemma den här veckan. Nästa vecka också. Jag måste bli säker på att jag fattar rätt beslut. Ja. Handlar det om oss eller Millennium? Både och. Tror jag. Hör av mig. Sköt om det. Salander, det är dags. Lisbeth Salanders så kallade självbiografi saknar all trovärdighet. Där finns en rad påståenden om olika personer. Det ena mer absurt än det andra. På det hela taget är allt ett uttryck för den paranoida schizofreni som Lisbeth Salander lider av. Kan du ge ett exempel? Ja, det mest uppenbara är skildringen av våldtäkten som hon påstår att hennes förvaltare, advokat Bjurman, gjort sig skyldig till. Hela skildringen med alla sina detaljer är ett klassiskt exempel på den sortens groteska fantasier som barn brukar uppvisa. Nu är ju inte Lisbeth Salander något barn, hon är en vuxen kvinna. Ja, det återstår väl att avgöra på exakt vilken mental nivå hon befinner sig.
Men i sak har du rätt. Fast poängen är att hon, liksom ett barn, inte kan särskilja fantasi från verklighet. Jag förstår. 1993 så blev Lisbeth Salander tvångsintagen på Sankt Stefans sjukhus i Uppsala. Och under de åren hon bodde där så ansvarade du för henne. Är det korrekt? Det är riktigt. Hur många av de dygnen var hon bältad? Alltså fastspänd i sängen? Ja, det kan jag omöjligt minnas. Men inte särskilt många. Men om du försöker att minnas på ett ungefär? Ja, möjligen ett 30-tal. Men jag förstår inte frågans relevans här. Lisbeth Salander själv hävdar att det var 381 dygn. Det är rena fantasierna. Det faller ju på sin egen orimlighet. Så hon låg alltså inte bältad under mer än 1 år? Nej. Av de 2 som hon bodde där? Självklart inte. Försvaret har vid upprepade tillfällen försökt att få ut Lisbeth Salanders sjukjournal ifrån de åren då hon var tvångsintagen på Sankt Stefans, men utan resultat. Kan du förklara varför? Ja, därför att den är sekretessbelagd. Det är regel att den här typen av undersökningar är det. Det borde advokaten vara bekant med. Här har jag en kopia på Lisbeth Salanders sjukjournal ifrån de 2 åren, 1993 och 1994. Här framgår det klart och tydligt att Lisbeth Salander var bältad i 381 dygn. Advokat Giannini, jag måste ifrågasätta vad det här har för relevans för målet. Jag vill påvisa att Peter Teleborian inte talade sanning i den situationen. Advokat Giannini, de här journalerna från 93 och 94, du kan inte använda dem idag för att ifrågasätta Peter Teleborians trovärdighet. Jag kände mig som en idiot. Det var inte fel att ta upp det, Annika, för Teleborian är en jävla lögnare. Det bevisas överallt i Björks utredning. Ja, men vad det bevisar är vad han var beredd på att göra då, inte vad han har gjort nu. Vad menar du? När åklagaren kommer att lägga fram Teleborians nya utlåtande så har jag ingenting att komma med. Ingenting. Hon kommer hamna på psyket igen och jag kan inte göra ett jävla dugg åt det. Craig! Vad är det här? Peter Teleborians privata dator. En USB-kopia. Oh,
Förlåt, kom. Vad innehåller den? Allt ni behöver. Plus en del nasty shit. Annika, jag har allt du behöver här. Det är samarbetet med sektionen. Tack. Psykiatriska utlåtanden i flera versioner, falska dateringar, mejlkorrespondens. Allt. Annika? Ja, där är du. Det var ju bra. Nej, herregud. Här kommer jag aldrig hinna läsa det. Läs det på lunchen. Det är datumen som är viktiga och vittnesmål understödda. Här är kopiorna. Okej, bra. Jättebra. Ja. Du, vi ses sen. Hej, hej. Aj! Du hamnade på Sankt Stefans när du var 12 år efter att ha hällt bensin på din pappa och tänt på. Ja. Varför gjorde du det? Därför att han misshandlat min mamma under flera år. Den 12 juni 1993 så misshandlade han henne så brutalt så att hon blev handikappad. Fick bestående hjärnskador. Berättade du det för någon? Ja. För de poliser som förhörde mig. För socialnämnden, för olika läkare, för en präst. Och för den där grisen. Varför kallar du Peter Teleborgen för gris? När jag kom till Sankt Stefan så försökte jag förklara för honom vad som hade hänt. Men han påstod att jag fantiserade. Och som bestraffning så bältades jag. Det där är rent nonsens. Det är återigen ett exempel på att din klient saknar förmåga att skilja fantasi från verklighet. Du ljuger, din jävla gris. Lisbeth Salander. I rätten använder vi ett vårdat språk. Ja. Nu skulle jag istället vilja gå vidare med de sexuella övergrepp som advokat Nils Bjurman utsatte min klient för. Ja, men det här hör ju inte till målet. Det är ju dessutom fullständigt absurda påståenden utan tillstymmelse till bevis. Det hör visst till målet, som ett exempel på de rättsliga övergrepp som Lisbeth Salander har utsatts för. När det gäller Fredrik Clinton får vi räkna med att han kan vara på dialys. I så fall på Karolinska sjukhuset. Ni får alla här kompendiet med all nödvändig information. Jag upprepar. Grupp 1, Bublanski. Grupp 2, Svensson. Grupp 3, Modig. Grupp 4, Figuerola. Grupp 5, Holmberg. Vid eventuella frågor och oklarheter vänd er till respektive operativ chef. Lycka till. Här inne pågår alltså rättegången mot Lisbeth Salander som enligt dagens sensationella nummer av Millennium har utsatts för en rad rättsövergrepp iscensatta av en hemlig organisation som kallas Sektionen. Rättegången är nu inne på sin 3:e dag. Du hävdar alltså att advokat Nils Bjurman har förgripit sig på dig? Ja. När skulle det här i så fall ha skett? Inte i så fall. Det skedde tisdagen den 18 februari 2008 och fredagen den 7 mars samma år. Det står tydligt i min biografi. Polisanmälde du de här våldtäkterna? Nej. Varför inte? Polisen har aldrig tidigare lyssnat på mig när jag försökt berätta någonting för dem. Sökte du någon gång läkarvård för de skador som du påstår att du ådrog dig? Nej. Pratar du överhuvudtaget med någon om det som har hänt? Nej. Framlidne advokat Nils Bjurman har aldrig dömts för något brott. Han har aldrig polisanmälts. Han har aldrig varit föremål för någon utredning. Däremot så är det min uppgift att påminna om att Lisbeth Salander är diagnostiserad som paranoid schizofren. Hon har tillbringat flera år på barnpsykiatrisk klinik. Hon står under förvaltarskap sedan sin 18-årsdag. Och hur beklagansvärt det här än är så har ju det sina orsaker. Lisbeth Salander har en helt egen förvirrad världsbild.
Den framträder med all önskvärd tydlighet i den här självbiografin. Ingenstans framstår hennes brist på verklighetsförankring så tydligt som där. Och det är med bakgrund av den som vi ska försöka bedöma trovärdigheten i hennes ord och påståenden. Är åklagaren färdig? Ja. Tack. Då kan advokaten lägga fram sin bevisning. Tack. Peter Teleborian hävdar att Lisbeth Salander ljuger om påståendena att hon har blivit sexuellt utnyttjad av advokat Bjurman. Åklagaren är av samma uppfattning. Jag ska nu visa en dokumentation på att det som Lisbeth berättar till alla delar är sant. Men först fråga dig, Lisbeth, när är den här inspelningen gjord? Den 7 mars 2008. Jag använde en dold kamera. Är jag också snäll? Är du snäll? Är du snäll? Det är för sent. Stoppa filmen. Det räcker. Varför spelar du in den här filmen? Nils Bjurman hade våldtagit mig tidigare. Han hade tvingat mig till oralsex. Han krävde mer i fortsättningen för att jag skulle få mina pengar. Det här var enda sättet att skaffa bevis mot honom. Det enda sättet att få honom att sluta. Ja. Vi tar en paus. Vi behöver 20 minuter. Får jag föreslå om vi kan förlänga till en timme? Jag tror att vi behöver samla oss efter det här. Då gör vi det. En timmes paus. Ursäkta att jag är sen. Det är okej. Tack. Ursäkta mig, men presenterar advokaten nya handlingar i målet? Nej, det är samma handlingar som rätten redan har med smärre men avgörande skillnader. Jag tänker komma till det, tack. Då lämnar jag ordet till advokaten. Tack. Ja. Ingen kan längre förneka att Lisbeth blivit utsatt för grova sexuella övergrepp av sin förvaltare, advokat Nils Bjurman. En person som hon trodde att hon kunde lita på. Och som jag sagt tidigare så illustrerar det här en typ av övergrepp mot Lisbeth. Övergreppen har både varit psykiska och rättsliga. Och den person som bär ett tungt ansvar för det här, det är doktor Peter Teleborian. Han har 1993 tillsammans med Gunnar Björk, som är en medarbetare ur en illegal grupp inom Säkerhetspolisen, skrivit ett rättspsykiatriskt utlåtande som avsåg att spärra in ett farligt vittne, det var Lisbeth Salander, på en sluten psykiatrisk klinik. Det får ju finnas någon måtta på vilka anklagelser. Ursäkta mig, men nu är det jag som har ordet här.
Och detta skedde alltså efter det att Lisbeth hade hällt bensin på sin far, Alexander Salashenko, i ett desperat försök att rädda undan hennes mor ifrån misshandeln. Men de som skyddade Alexander Salashenko, de såg till att tysta ner den här händelsen, hemligstämplade utredningen. Och istället så tog man med Peter Teleborians hjälp till att spärra in Lisbeth på Sankt Stefans sjukhus i Uppsala. Men det här är ju en oerhörd anklagelse. Jag har försökt hjälpa Lisbeth Salander på alla sätt. Hon har försökt mörda. Igår föredrog Peter Teleborian för oss här i rätten sitt nya rättspsykiatriska utlåtande. Återigen avser det att tvångsomhänderta Lisbeth Salander och spärra in henne. Men precis som 1993 så är även detta ett falsarium. Det här är ju fullständigt... Jag måste be dig att låta advokaten tala till punkt. Tack. Tack. Utlåtandet bygger på så kallade observationer av min klient. Och de här observationerna ska ha skett från det att hon flyttades till Kronobergshäktet den 6 oktober. Och de lär ha avslutats den 5 november. Är det korrekt, Peter Teleborian? Ja. Jag ber rätten lägga de här datumen på minnet. Du lär också ha sökt tillstånd att besöka min klient när hon låg på Sahlgrenska sjukhuset men nekats. Stämmer det? Jag ber att få kalla 2 vittnen. Ja. Känner du igen det här dokumentet? Ja. Det är det psykiatriska utlåtandet av Lisbeth Salander skrivet av Peter Teleborian. Och det finns i 3 versioner. Den första är daterad 20 september och den andra den 1 oktober. Och det här det är den 3:e som är daterad den 6 oktober. Du överlämnade de här dokumenten till mig. Och jag har noterat att det första utlåtandet från 1 oktober är identiskt med det utlåtande som Peter Teleborian fördrog för oss här i rätten igår. Daterat till den 5 november. Det är minst sagt anmärkningsvärt. Min slutsats är alltså att Peter Teleborian har skrivit de här utlåtandena innan han har träffat Lisbeth Salander. Och därmed saknar det all sin trovärdighet. Kommissarie Edklint, är det korrekt att du har fått de här rättspsykiatriska utlåtandena om Lisbeth Salander utav Mikael Blomqvist? Ja. Och vad är dina generella slutsatser när du läser igenom dem? Ja, de är falska. Av det enkla skälet att de har författats långt innan Peter Teleborian hade tillfälle att träffa Lisbeth Salander på häktet i Stockholm. De är dessutom tillkomna i samarbete med en viss Jonas Sandberg. Det är lögn. Är det lögn? Nej, inte alls. Dokumenten är daterade och det finns utförlig mejlkorrespondens mellan Peter Teleborian och Jonas Sandberg som visar detta. Han ingår i en illegal grupp som funnits inom Säkerhetspolisen sedan mitten av 1970-talet och som beskyddat Alexander Salashenko. Samma grupp låg bakom beslutet att låta spärra in Lisbeth Salander på Sankt Stefans sjukhus 1993. Jonas Sandberg är dessutom en av sammanlagt ett 10-tal personer som idag har anhållits av riksåklagaren. Han är misstänkt för delaktighet i mordet på Gunnar Björk. Möjligen ytterligare ett mord. Vi har gott om bevis och flera erkännanden. Vill Peter Teleborian kommentera detta?
Det väntar 2 poliser utanför salen. De vill ta med sig Peter Teleborgan för förhör. Och varför det? Han är anhållen. Misstänkt för grovt brott mot lagen om barnpornografi. Närmare bestämt för innehav av närmare 8000 barnpornografiska bilder och filmer som finns i den där datorn. Den här är beslagtagen. Snälla följ med här. Varsågod och sitt. Ja. Rätten har inte kunnat bedöma all den information som har getts här de senaste timmarna. Men finner ingen anledning till att hålla Lisbeth Salander frihetsberövad. Du är alltså fri i väntan på dom. Ja. Just det, jag har nycklar här som Micke gav till mig som ska till dig. Är du säker på att du inte ska med till Millennium? Ja. Du kan släppa mig här framme på Folkungagatan. Du vet att det är Mickes förtjänst det här, va? Ja. Men... ja. Och jag får fortfarande inte veta var du bor. Nej, inte nu. Kanske sen. Vad tänker du göra nu? Jag måste kunna få tag på dig. Det återstår fortfarande saker att göra. Du kan nå mig på mejlen. Vad bra. Hej då. Varför gick det så här, tror du? Ja, rättvisans en gång. Så nu blir det fest? Nu är det fest. Berätta lite. Vad tänker ni göra framöver? Nu börjar det, hörni! Förlåt. Misstänkta för bland annat mord. Organisationen...
släppts villkorligt. Här. Vadå bouppteckning? Jag är arvet efter Salashenko. Jag vill inte ha någonting efter det svinet. Nej, men du är myndig nu. Så jag behöver din underskrift i vilket fall för att visa att du har tagit emot det. Det är värdepapper för 300 000 plus att fastigheten i Gosseberg är värderad till 1,5 miljon, Lisbeth. Jag vill inte ha med det att göra. Sen är det här. Ett gammalt nedlagt tegelbruk någonstans utanför Norrtälje. Där bara tomten är värderad till 150 000. Sälj skiten och skänk bort pengarna. Jag tycker att du ska läsa igenom det i alla fall. Sen kan jag sälja åt dig. Micke hälsar till dig. Pizza och Ursula. Varsågod. Tack. Hej.
Du förtjänar att dö, ditt jävla missfoster. Ja, hallå? Får jag numret till en motorcykelklubb i Svavelsjö? Vem är det? Det ska du skita i. Är du intresserad av Ronald Niederman eller inte? Okej, jag lyssnar. SOS-alarm. Polismördaren Ronald Niederman finns i Skederyds tegelbruk utanför Norrtälje. Ett MC-gäng håller på att ta ihjäl honom. De är tungt beväpnade. Står jag? Jag låg i badet. Jag har sett nyheterna. Nej. Ronald Niederman är död. Det var någon gäng från Svavelsjö MC som tog död. Ja. Och din gamla kompis, hans Sonny. De blev skjutna av polisen och försökte skjuta sig fri. Tack för allt. Tack. Tack själv. Vi hörs. Vi hörs. Absolut.